Tjena, Matte med Offroad här. Idag tänkte jag kolla lite närmare på den här. Det är alltså en Powerwinch 8000E. En lite mindre modell som lämpar sig för de här lite mindre bilarna. Lada, Niva, Suzuki och så vidare. Den här vinchen har en dragkraft på 8000 pounds, eller som vi brukar säga 3629 kilo. Vad hittar vi i lådan då? Välpaketerade lådor, kan man säga. Då hittar vi här en linstyrning. Denna är för syntetlina och det beror på vilken lina man väljer till vinch. Väljer man en vinch med stålvajer så får man en sån här. En bruksanvisning. Den är på engelska, om det nu är någon som i ärlighetens namn läser den här. En kabelburen fjärrkontroll. Ligger fint i handen. Rejäla knappar. Jordkabel, cirka 1,5 meter. Bultar och monteringsmuttrar. En krok med dragsnöre. Och sist men inte minst, en trådlös fjärrkontroll. Aktiveras på följande sätt. Då ska vi se om vi får plats med någon vinch. Så där ser den ut. Powerwinch-vinchar är väldigt enkla att montera. Det enda som behövs: anslut jordkabeln och dra jord och plus till batteriet. Eller via en strömbrytare om man vill ha det. Mer krävs inte. Vinchen monteras med medföljande muttrar. De här fyrkantiga. Ser ut sådär. De trycks in här. Och så tar man bultarna inom vinchplåten och skruvar fast. Sen är det färdigt. Ja, det här med unboxing-videos sägs ju vara på modet just nu. Jag vill göra lite mer, så jag tänkte att jag plockar helt enkelt isär den här vinchen. Så får vi se hur den ser ut på insidan också. Följ med! Vi börjar med att plocka lös handtaget. Förstöra någonting här. Så. Lock. Packning. Här har vi den första planetväxeln. Då ska vi se. Resten av planetväxeln. Det här är kopplingskransen, kan vi kalla den. Det är alltså den som med hjälp av handtaget här reglerar ifall vinchen ska frispolas eller vara i driftläge.
Den här kopplingskransen har ett speciellt fett som Powerwinch lägger dit. Och det här fettet gör att det blir extremt lätt att dra ut linan när man frispolar Powerwinch-vinchar. Kan även se här inne är det fettet. Och det gäller också att inte lägga dit för mycket fett, för att då blir det också trögt. På den här sidan så ser vi två stycken tätningar. En inre tätningsring och en mjuk flexibel yttre tätningsring. Det är det här som gör att de ser till att vincharna inte släpper in vare sig fukt eller sand eller damm. I övrigt så planetväxlarna ser ut som vilken planetväxel som helst. Det finns en glidring mellan dem för att det ska gå ännu lättare. Det är rejält med fett och det är ett bra fett. Det är högkvalitetsfett, jag kan inte märket dock. Vi kollar hur trumman ser ut då. Kommer ut på följande sätt. Jag lägger den på sidan någonstans. Det blir bra. Här är då drivhylsan då, som driver alltihop. Motorn som ni ser här har ju då samma tätning, dubbla lager, som på växelhuset. Det är vällagrat. Det är, ja, vad ska jag säga? Det ser skitbra ut helt enkelt. Ska vi få tillbaka den här också. Så. Tänkte jag att vi skulle ta isär reläboxen också och kolla hur det ser ut. Så där ser det ut. Det här är lätt. Det är vattenskyddat, helt vattentätt, så även om vi dränker den här vinschen så kommer det lätt att fortsätta kunna jobba. Kåpan här, den är mest bara för syns skull. Ja, då ska vi se om vi får ihop det här åbäket igen. Och så växellådspusslet. Plats igen. Och det blev inte ens några reservdelar över. Det är magiskt. Jag hoppas att den här filmen har varit informativ och att ni gillar den. Önskar ni mer spesar, vikter, mått och så vidare, så hittar ni det på hemsidan, länken nedan. Annars tackar jag för mig. Önskar er lycka till med era vinschar där ute. Så ses vi snart igen. Hej!